Hej, hallå allesammans och välkomna till Kilskorpen-poddens nya podd. Vi är inne på säsong 4 och då valde vi att spicea upp det lite. Mm. Och jag som pratar nu heter ju som vanligt Robert Charming Harila och tillsammans har jag med mig min gode kära vän och kollega. Erik, hur har trampet? Det är bra, va? Det är fint. Gött. Ja, ja. Skön idag. Jo, det är bara bra. Gött. Ja. Har du haft ett skönt sommaruppehåll? Ja, både ja och nej. Både ja och nej. Ja. Mm. För lite semester och jobba för mycket. Ja. Det har varit ett riktigt sommaruppehåll. Alltså. Ja. Mm. Gött, gött. Ja. Har du då? Jo, jag har haft tillräckligt med semester. Ja. Börjar jobba igen efter 8 månaders pappaledighet. Så ingen att klaga på. Nej. Ja, vad har vi gjort för nytt nu då med podden? Ja, en videopodd. Mm. Ja, nytt. Mm. Varför valde vi att göra en videopodd? Jag vet inte. Jag vill spice upp det. Ja, testa våra vingar. Ja, alltså, det kan vara Korpen Sverige. Jag har startat en podd och vi måste ju bräcka cheferna. Mm. De var lite sena på vålen. Kilskorpen var snabbt före, men mm. Kanske de tar efter med en videopodd. Ja. Återstår att se. Ja, återstår att se. Ja, vad händer nu med en ny serie? Mm. Lite nya lag. Nya lag. Lite nya regler, lite ny hall. Ja. Mm. Tänkte gå igenom lite snabbt vad som är nytt och vad som är gammalt och vad som komma skall. Inte bara podden förändras utan hela serien. Ja. Vi kan börja med att vi går tillbaka. Till öst-väst. Mm. Det är 18-0 i år. Så jag tyckte generalen var en bra idé. Mm. Vad har vi mer? Vi har ju ny matchtid. Mm. Eftersom att vi har nu fått komma till Storplan. Ja. Vart är det vi ska spela idag? Vi kommer att spela i Fagerås-hallen i år. Mm. Till mestadels. Till mestadels. Lite ändringar, lite då och då, men det mm. löser vi. Vi är ju kylskott. Precis. Och slåss du lite med Fagerås BK. Mm. Deras innebandysektion om tiderna i Fagerås. Mm. Och chefen där för Fagerås och Snäll hade ju varit överens om hur de skulle lägga upp fördelningen av tiderna. Men hon struntar lite grann i det, hon, chefen. Så vi har fått pussla med mm. spelschemat. Och ta det som finns. Mm. Och i och med att vi ska spela på Storplan så tänkte vi att det är ändå Körpens spelare. Mm. Inte de som kanske har bäst kondis i landet. Så då har vi gått ner på 2x15 mm. speltid. Sista 3 effektiva. Ja. Mm. Och stannar klockan vid mål och utvisningar. Mm. Så ingen maskning. Nej. Och vi fulltiger sadden 5 minuter 4-4. Mm. Vad har vi mer? Jo, vi kom ju överens om på mötet att 7 får man låna upp till så att man är 7 i laget om man saknar. Ja, just det. Mm. I och med att det är stor plan och det blir lite jobbigare. Mm. Och målvakter är, vad säger man, fridlysta. Mm. Så är det ett lag som saknar en målvakt får man låna vem som helst som inte är licensierad. Mm. Och som ni kanske märker så Korpen kör ju grönt och skönt idag. Har jag fått intaget min dotters rum. Mm. Studion är inte riktigt färdig. Det är lite provisoriskt men får göra det om man ska. Ja. Jag trodde jag skulle hinna färdigt men det blev inte så. Inte riktigt än. Nej. Men förhoppningsvis kommer vi få en grön skön bakgrund också. Och ett bättre bord. Mm. Och bättre stolar. Ja, vi ska gå tillbaka till matcher och sånt. Inför första matchen, vad ska man tänka på då som just lagledare?
Ja, då lagledarna ska. Det står ska i manus med stora bokstäver. Mm. Inga undanflykter från något lag. De ska lämna in en laglista till första match med namn, tröjnummer, personnummer och diverse adressuppgifter. Mm. Personnumret är 10 siffror, alltså de 4 sista ska vara med också. Adressuppgifterna är det korpen Riks som kräver. Mm. Ja. Mm. Och vi kör ju igång på en söndag. Lite otippat kanske för många, men för oss veteraner så är ju söndagar heliga för skidskorpen. Vilken söndag kör vi om? 6 oktober, redan nu på söndag. Mm. Och vi kan säga nu att det blir sommaren för allihop. Ja. Vi kommer starta klockan 14.00 första matchen. Mm. Men kommer till lite senare. Mm. Mm. Så har vi lite ändringar redan nu på vilka hallar vi ska spela i. Mm. Och redan omgång 2 kommer vi att byta hall till ECG Arena. Mm. Och vad är det för arena då? För er som inte vet så är det Kils nya sporthall som ligger vid STC-gymmet. Mm. Nils, vi kör sin hemmapremiär i den hallen den 5 oktober. Mm. Alltså nu på lördag. Jajamän. Så då kan ni komma dit. Kilskorpen kommer vara där. Ha lite aktiviteter. Mm. Innan matchen. Och med inviga arenan och så. Mm. Det blir kul. Får vi vara med och heja fram vårt kära Nilsby. Ja. Hur blir det lördagen 23.11? Inte i 12:e. Den 23.11. Ja. Det var ju söndag den 24:e helt uppbokat i Fagerås. Mm. Så trollade lite. Mm. Fanns ledig dag i A-hallen, eller Power Cup Arena som den heter, slutet på mars, början på april. Mm. Så då kör vi en omgång i A-hallen. Mm. Och det är ju som sagt en lördag, så inte folk kommer dit på söndag. På Där går vi ut med när ju mer det lider. Ja, precis. Men det här blir inte så jättelång podd. Det blir mest lite info om hur säsongen kommer att se ut och lite sådär. Men en sak som jag alltid kör är ju Huas favorit, vadå Huva? Ja, jag tänkte vi skulle gå igenom vad vi har för lag. Favorit, jag tänkte vi skulle gå igenom vad vi har för lag i serierna. Ja, det kan vi ju ta först. Vi har ju de gamla vanliga rävarna, Monster Energy. Jag är med. Och de spelar i öst. Mm. Och det gröna är med i år igen. Mm. Där är från öst nu. Mm. Vi kör bara öst nu då. Mm. Mm. Så får vi återbesök av 5 höga klubbor som också kommer spela i öst då, som sagt. Mm. Och TT Med i år igen. Mm. Han får aldrig sluta myrtan. Han har sagt det i några år nu att han ska lägga klubban på hyllan. Mm. Ett nytt lag för Kilskorpen är, eller nytt för serien i alla fall, Kilskorpen som vi har, är Gröna Faran. Varit med på cupen och spelat i Karlstad-cupen. Mm. Det var så äran att spela här nu. Mm. Regerande mästarna här med, AP99. Det är bra. Som har värvat. Så nu står står, vad säger man? Står hej till. Står härliga till. Härliga till. Hej till. Också ett typ cuplag har börjat spela i serien nu. Det är BK Blåbär. Mm. Och orten fortsätter en säsong till. Mm.
självklart våra vänner i GH Canucks. Mm. Går vi till väst. Mm. Har vi ett nytt lag. Granne IK. Mm. Ja, det är ett nytt lag för serien, men de har, Granne har haft ett lag tidigare i för många år sedan. Det är ett helt nytt lag som inte har med det att göra. Mm. Och de som tog sig till final förra året, Heroes. Chans på revansch. Mm. Och så har vi ännu ett kupplag som har anmält sig till serien. Mm. IF Fredros. Mm. Så att han har fått förklara vägen dit. Ja, det är inte lätt att hitta. Det är en backe, en nedförsbacke, en uppförsbacke och en sjö. Och så ligger det där och sen är det tack och godnatt. Sen har vi Jordals. Har de varit med tidigare? Inte i serien. De har varit med i Power Cup. Mm. Jag tyckte jag kände igen. De har ju några lirare där i som har spelat i Kilskorpen. Mm. Svedalm tillbaka. Mm. Se om de tar sig till final. Mm. Nu. Gick som tåget i serien i fjol. Mm. Sen har vi ju självklart med Nilsby. Fast det är ju körplaget Nilsby då, som tur är. Mm. Eller jag vet inte om det är så mycket tur heller. Ja, och så det här rosa lokomotivet från Västra Hamtervik. Mm. Med i år igen. Och sen har vi ett lag som har varit med och sen var inte med. Och sen var med och var inte med. Ja, och nu kommer vi tillbaka till Sockerhållon. Och sista laget. Också ett gammalt lag. Var med slutet på 00-talet. Mitten slutet på 00-talet. Vanmeck. Mm. Gör en comeback. Mm. Kul med lite nya lag. Mm. I ansiktet. Ja, precis. Samma gamla gubbar som är det. Ja, om vi ska ta och hoppa in på sista punkten som vi har varje podd. Vad är det för punkt, Tua? Tips extra. Och de som spelar final, eller ja, final, vad kan jag säga? Premiärmatchen klockan 14.00 är Gröna Faran mot TT. Mm. Intressant match. Mm. Jag vet inte riktigt formen på Gröna Faran. Jag vet inte formen på TT2 på TT. Så det kan bli intressant. Kan bli. Gröna Faran har ju spelat bra i cuperna. Mm. Så jag vet ju att de kan. Mm. Och lika så TT. Så det blir ett kryss på den. Mm. Ett kryss första matchen alltså. Jag tror att Gröna Faran kommer dra det längsta strået i den matchen. Jag tror att de har kört stenhårt under sommaren. 14.50 har vi De Gröna mot fem höga klubbor. Mm. Fem höga klubbor tror jag också har tränat stenhårt under sommaren. Men jag vet ju att De Gröna inte har tränat lika mycket kanske. Men jag tror att De Gröna, vad är det nu? Är det, som De Gröna, är det andra säsongen eller är det tredje? Det blir andra säsongen. Andra säsongen, ja. Och de spelar ju väldigt bra förra säsongen. Ja. Spelar in sig väldigt bra som ett lag, så jag tror att de går som vinnare där, så det blir en etta där också. Mm. Ja, De Gröna har väl inte hållit igång barmarken så där som jag kanske ska göra. Nej. När den är ung och viril. Fem höga klubbor. Ja, svårt att få en bild. Jag är ju från Sunne. Mm. Så jag åker ju inte riktigt dit och scoutar motståndarna. Inte. Nej, inte jag i alla fall. Man tror på en liten fördel för De Gröna. Mm. Så en etta. Mm. Klockan 15.40. Då spelar Glenne IK och de möter Jordals. Ja, Glenne IK är två nya lag. Mm. Glenne IK består ju av
gamla fjolårets Nilsby U-lag. Mm. Vet jag. Några stycken i alla fall. Mm. Så man känner ju till golvet och hallen ganska väl. Mm. De är van med röda bollar och gråvitt golv. Ja. Mm. Så det är ju en fördel. Glände på den, så jag tar en etta. Mm. Ja, jag är inne på ditt spår också. Att det blir en etta där. Glände hade också varit med och huggit någon spelare, va? Ja, tyckte jag hörde någonting om det. Mm. Men jag följde mig ur minnet. Ja, han var målvakt till och med. Nej, han var skottrad han. Jaha, så kanske det var. Trodde de. Trodde de, ja. Det var någon som ville vara med i laget och den där platsen de hade ledig var på målvaktspositionen. Ja. Så målvakten där ska vara ett oprövat kort. Mm. Ja, så mycket skydd så. Ja, precis. 16.30 Nilsby mot Lokomotiv Västra Antivik. Mm. Nilsbys hemmaarena, vad jag kallar det. De vet jag har tränat stenhårt under sommaren. Det vet jag också. Det har jag till och med på papper att de här. Så nej, det blir en etta där för mig. Ja, jag har ju varit inbjuden till alla de här stenhårda träningarna under sommaren. Mm. Och knä har väl inte riktigt velat det jag har velat. Nej. Så orken har varit lite sådär också med när jag jobbar och sletar. Mm. Jobba i alla fall. barmarken för Lokomotiv. Ja. Ja, vi har varit på höjden en gång. Jag har varit på höjden en gång och gått. Ja, det är väl ungtupparna och alla våra nyförvärv. Som spelar fotboll i Sunne eller Västra Antivik. Mm. De har väl hållit igång under sommaren. Jag har inte någon annan vilka det är. Så jag återstår att se på premiären. Ja. Men jag tror det är en stor fördel Nilsby. Mm. Och klockan 17.20 spelar Heroes mot Sockerollon. Mm. Vet inte riktigt hur Sockerollons trupp ser ut. Nej. Faktiskt. Det är väl Fredrik Wollemar är ju med i alla fall. Mm. Så någon av blombröderna, eller båda är garanterat med. Sen har jag lite dålig koll. Mm. Heroes, inga större förändringar. Nej. Heroes tappar Jocke Danielsson, tror jag det var, till Glenna. Ja, så kanske det var. Så var det. Mm. Nu när han får tänka lite. Ja. Men jag tror Heroes tar den som en etta. Mm. Ja, lite inne på ditt spår också. Heroes kom ju ändå till final. Mm. Följ på målsnöre. Mm. Så sen är det en ny stor hall. Ja, precis. Det kan bli spännande. Men Heroes har alltid varit bra på kuppor på storplan. Mm. Så jag tror att det blir en etta där också. 18-10 avslutar vi med Sockerollon mot Svedal. Mm. Dubbelmatch direkt på där för Sockerollon. Mm. Mm. Efter önskemål. Mm. Ta Heroes-matchen som uppvärmning kanske. Ja. Men jag tror inte att det hjälper. Och det är ingen fördel att möta Svedal i andra matchen. Vare sig du har en paus emellan eller inte. Mm. Så där blir det en tvåa för mig. Ja, jag är inne på ditt spår. Nu vet jag inte riktigt hur Svedals trupp ser ut. Nej. Men det bör ju vara hyfsat snarlikt fjolårets trupp. Mm. Mm. Så då är ju Svedal i förarsätet i den matchen. Mm. Så en två. Mm. Om vi ska gå igenom raderna så har Huva tippat ett kryss. Ett kryss, etta, och en två. Mm. Och Salming har tippat etta,
och en 2. Vill du vara med och tippa så kommer det väl på torsdag eller ett inlägg. Ja. Förhoppningsvis om allt går som det ska. Skriv din tipprad i kommentarsfältet där så innan klockan. Innan. Det här kan man ju ta in på söndagen där också. Ja, innan 14.00 på söndag. 7 oktober. Mm. Så 13.59 ska jag på söndag ska jag vara inlämnad senast. Mm. Det här är spelstopp. Ja. Och för er som kanske är nya till podden eller inte bryr er eftersom att ni inte har kommit så högt i tippligan så får man ju ett fint, fint pris om man vinner. Mm. Och i år är det även ett ännu finare pris, va? Förhoppningsvis. Mm. Vi tror det är det. Eller också så har vi någon mer tävling i podden vi har inte bestämt. Ja, det går ju att ha bägge. Ja, det går. Men vi har som alltid, alla rätt, ett geomil. Ja, precis. Får du alla rätt så. Under en omgång. Ja. Så har man vunnit ett geomil, alltså 2 körver i bröd och en 33 centiliters dricka. Mm. Allt förutom Pepsi. Och med de orden avslutar vi den här podden. Mm. Och säger ses när vi ses. Hörs när vi hörs. Ha det gött. Ha det gött.